Den norska satanistmusiken är känd över hela världen. Den sprider sig över hela världen med sitt ondskefulla budskap, och vi har träffat en av de främsta utövarna av denna black metal. Den mörkaste av alla satanister. Steinar Albrigtsen. Du är mycket ute på turné och spelar ute på västlandet i Norge och så. Jag försöker spela så mycket som jag klarar ute bland folk. Det är lite viktigt att träffa folk där de bor. Men du undviker kyrkkonserver inte så mycket av? Någon gång, det kommer ju an på om det passar sån. Och... Men det passar inte din musik, alltså, kyrkan? Ja, jag kan lägga upp repertoar som ville passa i en kyrka, men... Men du undviker det? Väl... Ja, säger han. Jag älskar djävulen. Jag älskar det onda. De onda krafterna. Jag hatar allt det goda. Jag hatar de tigers budorden. Ge mig ditt blod, säger han. Och skrattar just till mig. Det är en galen man vi hör. Vik hedan! Pax vår biskom! Din ondskefulla man! Vik hedan! Jag är helt nytt!